Sam, you still there? What's going on? Sam, what is that noise? Sam, what is that? Sam, a response! Look, the hand is going... Hejsan och välkommen till ett nytt avsnitt av Barnen har somnat så. En YouTube-show för dig att ha och kanske varva ner till eller tänka en vuxen tanke till när ungarna äntligen sover. Det finns en hel genomspelning av Resident Evil 2 remaken på PC färdig i den här serien, så vill du se mer så finns det en spellista här på kanalen. Men det här är första avsnittet i min genomspelning av Observation. Varmt välkommen. Christian Hedlund heter jag. Jag hoppas att du har haft en bra dag, att det är lugnt i huset, att du kanske har släckt. För jag tror att det kan bli lite lätt obehagligt i den här genomspelningen. Jag ska också börja med att säga så här. Jag fick en varning när jag startade spelet för att det kan förekomma blinkande ljus och så. Så om du är känslig för sånt så har jag varnat dig. Jag tänker faktiskt inte berätta så mycket mer om att jag vet att vi är på en rymdstation och jag spelar som systemet på stationen som ska hjälpa en människa. Det är i princip det jag vet om det här. Och att det fick spelet för, eller priset för bästa brittiska spel på BAFTA:n 2020, så att det är där vi är. Varmt välkommen. Ooh, ska man ställa in sånt här också? Barely visible. Mörkt ska det vara. Hej, lite ljusare, för jag vet att det kan vara svårt på mobilskärmar ibland. Det blir bra så där. Så där blir bra. Subtitle ska vi ha, eller hur? Kan man välja den där? Självklart. Är du med? Då åker vi. Access. Enable voice authentication. Dr. Emma Fisher, 150412. Oh, nu vill jag styra.
Voice print errors detective. Ska vi ta reject bara för att det är kul? Vi måste se vad som händer. Come on, try again. Voice authenticate. Dr. Emma Fisher, 140-412. Jag får en känsla av att... Och jag hoppas att ansiktsanimationerna är bra det här också. Nu kommer min röstskådespelare sida fram här. Men jag hoppas innerligt att karaktären på skärmen kan matcha röstskådespeleriet. För jag får en känsla av att röstskådespeleriet kommer vara fenomenalt. Min stilla förhoppning. Are you there? Respond. Oh, det är spännande. Det är nästan som att det är som visualisering av hur en dator skulle tänka. Naturligtvis skulle det här gå på millisekunder, men... Ja, intressant. Hold RT to enter response mode. Eller LT. Left trigger. Possible match response. System administration and maintenance online. Ah, system administration and maintenance. Sam. Oh. Nej, det var inte oh, wait. I am here. Oh, thank God. Okay. Now we're getting somewhere. Okay. Sam, you seem to have booted up in Module 8. I'm going to relocate you to the Horizon Utility Hub in Module 9. That should give you access to limited system diagnostics. Hang on. Great. Listen, I'm stuck in the Horizon airlock in Module 11. I need to get into 9, but I'm not sure if it's safe to open this hatch door. Can you give me hull and pressure diagnostics on Module 9? Module 9 är där. Jag vill nästan kika runt. Kan jag göra det? Pressure safe, power low, hull contacts falls. Ja. Ska vi se hur det ser ut här borta. 11. Safe, low, true. System links connected. 8. Safe, low, true, connected. Safe, low, true, connected. Ja, ska jag göra något mer? Module 9 is fully pressurized. Okay, that's good. Good. Are the adjacent contact points from 9 intact? Module 9 hull contact points to adjacent modules read true. Good. We're still connected. Something is vibrating, Sam. Can you check the hull contact points on the other modules? Var en som har fel här borta, eller hur? Module 10, hull contact points to 12, read false. Suggesting that module 12 is no longer securely attached to the station. Shit. I think Josh might have been in module 12. Okay. I'm coming through to 9. Sam! The hatch door is jammed shut! The controls aren't responding. See if you can restore power. Sam, are you still there?
What's going on, Sam? What is that noise? Sam, what is that? Sam, a response! What the hell is going on? Älska stilen. Den här alla filter som ligger på kameran som får en att känna att man... Ja, oh, this is gonna be fun. I think. Kan jag göra något? Oj, hon verkar inte må så bra. Jag kan inte röra någonting. Self-diagnostic procedure. What errors are you showing? Väldigt klaustrofobiskt redan. Alltså, module relocation network is non-operational. Relocation functions are offline. I require auto-routing to access module cameras. Okay, I can manually relocate you, but once I get out of here, I'll get your systems up and running. Gonna be coroner. Please repeat your previous request. I need you to run diagnostics on yourself to see what you still have access to. Som ett enkelt pusselspel, men jag hoppas att de här pusslen inte blir ybersvår, utan den mer liksom låter mig interagera och att vi får komma framåt. Jag menar, lite utmaning är nice, men... The main memory core has been corrupted. I have lost significant station data. Okay. So most of your system links and data logs are gone. Sam, you will need to scan, download and recover as much data as you can. We need to get you back to your old self. Crew Identification Network. Tracker Power Status Monitor. Jag håller egentligen bara in en knapp. Vital and Live Parameter Sensors. The location tracker component is online. Okay. Well, that's good. What else? The vital sign telemetry component is online. Oh, great. What isn't working? The tracker status component is online. But we still can't access it. Any errors? The connection between crew tracker functionality and SAM OS has been severed. So it's working, but the link is cut. I'll need to reconnect it in Central. Josh? May? Anyone? Shit. Okay. Yeah. I can't get out of here. The hatch controls aren't working. It might be a safety lockdown. You'll have to override the hatch from Module 9. Okay. I'm auto-routing you back to the utility hub in Module 9. Camera movement should be online now. Run a test. Ooh!
Looks good. Camera cycling should be active as well. Check the other cameras. Great. I can see your live feed updating from here. There should be a system links reset procedure document on the wall somewhere in there. Find it and scan it. Your scan range is limited, so use your camera zoom to get closer. Ska kolla på någonting på väggen, eller hur? Står det här då? Där står det någonting. Siffror, se om jag kan lära sig någonting. Åh, är det en QR-kod? Här är det någonting. Laptop, där ser jag inte. Här är en massa koder. QR-koder. Rymd-QR-koder. Space QR! Ska vi se. Spare Modification Bay. Måste CO2 Refill Station. Mycket spännande. Varför har de satt upp sådana här? Det här borde vara lite roligt att få svar på. Men, jag såg att det hängde ett papper där. System Link Reset. SAMOS Procedure System Link Reset shows terminal input code TIC that allows a crew member to reset SAM's system link functionality in the event of a software failure. Warning, this procedure will require reconnection to all system links station-wide. Only perform after a full reset. Seems... okay. Det kan vi väl göra. Så säga warning, this procedure will only perform a full reset. Så Captain J. Elias. Och så kod. Ja, jag försöker bara få känslan för vad... Gå in i rollen, om man du så säger, som dator här. Och det här spelet går att köra med mus och tangentbord utan problem. Jag tror faktiskt det finns på konsol. Det är därför som handkontrollsinput fanns direkt. Och jag tänker, jag använder alltid handkontroll när jag gör såna här videos till dig för att slippa de här snabba musrörelserna. Så att det liksom blir mer... Du inte blir åksjuk av att titta på det här helt enkelt. Okej. Okay. That should be reinstalling the system link interface. Use your cameras to locate the hatch controls and any other integrated systems and equipment. Hatch controls. Är det hatch controls? Det cirkulerar. Ska vi se några hatch controls. Här är ju några hatch controls, va? Kan vara. Nej. Hatch control. Där. Har vi då en till på en annan dörr, tänker jag. Som går att se. Nej, då är det den vi pratar om. Där. XXB. Good, good. Looks like that's working. Add another. En till. Schematic. The hold star control. Nu känns det som att jag måste fråga henne vad hon menar. Det kan jag inte göra. Add another. Finns det en till? Ja, men det kanske finns en dörr här uppe. Ja. Det är sant. Måste tänka att allting inte är ner. Ska vi säga där? Nej, där. Där är en dörr, eller hur? B-I-A. Okay, looks like that is working. Now, use your system link interface to open the EAS 11 airlock. Där ska vi göra. Innan jag gör det här har faktiskt ställt om en grej på en subtitle så se om det blir lättare att läsa, eller på så här. Men om det blir bättre, vi testar. Så säga, open hatch. That's it, it's open, I'm out. Good work, Sam. Okay. Let's get this up and running. Josh? I don't know if you can hear me, but... Oh, I hate these things. Josh, if
If you're in EAS module 12, then stay put. The hull connection isn't secure, and most of our systems are underpowered. I'll work something out. Josh? Houston? Anyone? What? Wait a minute, Sam? Our internal communication network is fully online. Where has everyone gone? Oh, shit. Okay, station alert, station alert. Right, Sam, you should have access to your OS now. Oi! Clicking that, okay. No active objective, okay. Hold, respond. So this is Samos, Sam OS. What did that? You can now relocate to any module and view its camera feeds. In the EAS arm at least. Try it now. Find that fire, Sam. Find the fire. Jag måste säga, just det med ansiktsanimationerna. Inte riktigt där jag hade hoppats på. Men å andra sidan, röstskådespeleriet hittills är ju enastående, så att vi går till åttan, kollar. Wow, vad häftigt det här ser ut. Här var det ingen eld. Går vi till, kan det vara sexan? Vi tittar, där ser inte ut som att det är det. Där ser inte ut som att det är Helix. Här ser det ut som att det brinner. There is a fire out of control in EAS 4. Shit, I'm on my way. Jag ser vart hon tog vägen nu då. Drog hon. Där är hon. Var är hon på väg nu då? Oj, sorry. Jag tappar henne. Borde hon komma här någonstans? Här kanske? Emma! Var är du? Para ihop med den så. Där kommer hon. Du ska in i femman. Kan jag hjälpa henne på något sätt? Sam, the hatch in EAS-6 is locked down. Can you get it open for me? Let's see, so. It's open. I'm on my way. Och då kommer hon till femman. Relocate to EAS-3. I'll need your help when I get there. Gör hon? Okej, där. Add the EAS fuel hatch controls to your system links, but wait for my signal. Fine, vänta, här ska vi se. Add EAS 4. Hur gör man det då? Ska vi se vad hon sa. Please repeat your previous instruction. Add the EAS full hatch controls to your system links, but wait for my signal. Ja. System links. Ska vi se. Hatch control. Behöver vi en dörr? Vad har vi den då? Är det den? Den måste de vara på den här sidan. Yes. Override. Dr. Emma Fisher. Okay, Sam. I need you to get ready and open the door. On three. Are you ready?
One, two, three. That's it, come on! Sam! Get the vents on in here. Clear these fumes. Var hittar vi vents någonstans då? Är det här? Environment sensor. Ah! Jag gillar det här. That's it, it's working. The fumes are dissipating now. How bad is it? Zoom to respond. Jag kan inte göra någonting där. Kan jag göra någonting med den? Nej. Kan jag göra någonting här? Nej. Analysera här, men se, vad ska jag svara? Ah, the rack units have been damaged beyond any functional use. Overall, that's not too bad, considering. What started it? What was the source, Sam? We need to stop it happening again. Several of the storage lockers have been severely damaged by the fire. Good to know. Can you find the source of the fire, though, please, Sam? Source of fire, kan det vara där? Residue on panel LFE1 indicates a potential source. What? That's just a blank plate. Let me see. Something is coming out of the side. What is that? It's like a thick grease. Or oil. Dark red. There is maybe something in storage above that's leaking. Oh, come on! What now? Sam, give me a status report! There is significant stress being applied to EAS 12. Immediate separation recommended. Please, if there is anyone in Module 12, make yourself known now. We are about to jettison the module. Someone, please respond. This is getting much worse. Okay. Sam, get ready for the separation procedure. Okay, first, process my authorization code and give me a security override key. Input crew authorization code. 14424133324. Försök bara hänga med. 2903419. Got it. Inputting now. Hurry, Sam. Target the jets and push the module away safely. Press A to begin attachment sequencing. Uh-huh. Sam, target the jets in the correct sequence. Jaha, okej. Men jag vet inte vad... We don't have much time. Go, go, go! Okej, nu är jag med. Jag var tvungen att styra dit. Sam, we've stopped spinning. We've stabilized. I think
I think we're okay. Listen, I'm going to relocate you to the external cameras and see if we can get a better view of the station. Or what's left of it. Jag gillar det här. The signals are weak and distorted. I don't understand. We should be right above Houston. Can you detect any damage, Sam? Jag kan inte gå ner mer än så där. Okej, titta här. Ingen skada här. Vad jag kan se. Elvan är där. Oj, vadå? Structural damage, okej. EAS 12 is still tethered with unusual structural damage. It's like a hole has been cut out of it. What would do that? Är det här 12:an? Var är 12:an? Är det där 12:an? Svårt att se här. Vänta, vad var det här för någon då? Det här är 8. Ska vi försöka lokalisera var vi är någonstans. 7, där är 6:an, 5:an, okej. Okay. Och då har vi alltså, där är 8:an, där är 9:an där borta. Nu gissar jag att det är 10:an. Då är det här det, men den är fortfarande fast, yes. Switch camera. We must have spun off course. Damage doesn't look too severe. Vad är det där för någon? Just isolated sections. Oh. Varför åh, den börjar vibrera när man hoppar dit. Vad är det här då? Här var det ingenting som gick att se sådär. Jag kan inte se någon nummer här, så jag vet inte riktigt var vi är någonstans rent. Hoppar över till nästa kamera. 3:an. Nu ska vi se om vi ser några siffror här. The RU arm upper modules are badly damaged. The damage seems to be localized to the upper part of the arms. Vad är vi här då? Jag skulle vilja ha lite siffror på vad vi är så jag kan lära mig layouten, men de håller mig förmodligen fortsatt in the dark. No pun intended. No space pun intended, men... Kan vi hit då? Nej. Där är 7:an. Okej, okay, så då har vi... Då går vi till kamera 4. Se vad vi ser här. The CN arm is badly damaged. Oh god, May. It looks intact, though. I'm going to connect to the distance cam. Should see where we are above Earth and if we've lost any altitude. Oh my god, Sam. That's... How did we get here? Saturnus! Vi har hamnat lite off. Kurs, kanske? I brought you here. It seems. What? Why? I don't know. Ooh, late title card. I'm intrigued.
Det var ju lite som jag tänkte där med själva ansiktsanimationerna. Men det är förmodligen ett litet team som har gjort det, så att det är liksom, jag kan se mellan fingrarna med det. Framförallt när röstskådespeleriet är så bra som det är. Och han som gör Sam har ju verkligen fångat den här Kubrick 2001 känslan. So observation is a go. Känns som att det där blir den perfekta startpunkten. Om du tycker att, det här vill jag se mer av. Då har du ju en serie framför dig. Varje torsdag släpper jag ett nytt avsnitt av Barnen har somnat så. Och jag hoppas innerligt att du följer med på den här resan. Tack så mycket för första avsnittet. Hoppas vi ses nästa vecka som sagt. Och oavsett om du prenumererar eller om du faktiskt snubblade in här tack vare algoritmen. Och så ett extra tack såklart till mina medlemmar på YouTube. Utan er skulle jag inte kunna hålla på med det här. Det finns mer dravel på kanalen om du behöver slösa mer tid. Men tills nästa gång. Hej då!